Vad ska jag göra nu? Jag får en drag i torsdag. Oj! Nu är du i slangen, Ingeborg. Nej, du må nog bara pröva att komma undan den slangen. Ja, jag filmar dock, ej. Du, dere har to til igjen på slangen. Kom igjen! Manella, heng deg på slangen der, og så tar dere de der to sniglene der. Er du trøtt, Storm? Har du sprunget langt? Nu ska vi ta några. Jag har lust att spisa lite. Sönda!